Ja, jag heter Hans Nordlöf, jobbar för Sunnet och Svamid och kommer ursprungligen från Göteborgs universitet och Karolinska institutet där jag har jobbat. Jag, det är som mina barn säger, du har ju aldrig lämnat skolan, pappa. Där är vi väl lite grann. Jag ska prata om något som vi kallar för EduID, en lösning som är framtagen då inom svenska universitetssektorn eller högskolesektorn. Och den har tagits fram, den är alltså precis tvärt emot. Alltså, vi har ju hela tiden jobbat inom Svamid för att hjälpa högskolorna att skapa egna IDP:er för att hantera sina egna användare och som de har gjort, och vi har skärpt kraven på hur man formellt ska sköta sina identitetshanteringssystem på ett sådant sätt att man faktiskt kommer fram till en hög tillitsnivå. Och ju mer vi höjer kraven på tillitsnivån, desto jobbigare och dyrare blir det för de enskilda högskolorna. Det är jättesvårt att underhålla en hög tillitsnivå. Och därför så restes det krav från högskolorna att Sunnet skulle ta fram en tjänst som gör att man på sikt har ett ställe där man har högskolefolket. Vare sig det är anställda eller lokala. Och sen så skulle man då växla in dem i sina lokala system på olika sätt. Det är ju liksom vad vi har gjort då. Så vi har byggt en IDP med strävan att vara kunna presentera konton på det som Kantara definierar som i deras IOF, alltså i Identity Assurance Framework, definieras som AL2. Det är en rätt hög tillitsnivå. Den är inte den högsta möjliga, men den är, vi tycker att det för högskolans räkning, där är man tillräckligt säker på att personen är den som man förväntar sig att det skulle vara med det här. Så det är liksom vad vi sysslar med i den här. Och idag så kan vi alltså ge säkert verifierade identiteter på AL2-nivå. De kan användas för att exempelvis aktivera lokala konton på lärosätet, vilket gör att processen att komma upp till AL2-nivån lämnas till EduID, och de lokala kontorna gör genom en identitetsväxling mot EduID så ärver de AL2-nivån på de kontorna som de har aktiverat med hjälp av det här. Och det kan också användas då givetvis om man, för att resetta, det är en väldigt dyr sak för supportorganisationer, det här med password reset för folk som har glömt sina lösenord. Man kan ju inte med bibehållen AL2-nivå låta någon resetta ett lösenord med hjälp av mail eller sms eller något sånt. Då åker de ner till AL1. Därför så har vi ju då, har flera börjat arbeta på att man istället säger till folk att ha ett EduID, anställda exempelvis. Använd EduID för att resetta ditt lokala konto och bibehålla din AL2-nivå. Och egentligen så är det här byggt med målgrupp med fokus på studenter. Det kommer kanske att ändras. Vi ser att EduID redan nu börjar flera universitet och högskolor börja se hur de ska kunna använda det för att lätta bördan på identity proofing på sina lokala konton för anställda också. EduID är ju lite lustigt på det sättet att vi har ju ingen gräns. Det krävs inte att man är knuten till högskolesektorn för att få ett EduID på AL2-nivå. Det är liksom inga problem att allihop, välkomna till eduid.se, skaffa er ett eduid. Ni har ingen användning av det, men ni kan i alla fall få det. Och vi kommer just nu
jobbar vi ganska frenetiskt med vissa fokusområden. Vi ska ha fler metoder för ID-proofing. Idag använder vi min myndighetspost för att höja folk till AL2. Och vi kommer att bygga om ett användargränssnitt rätt mycket. Vi kommer i vecka 50 så kommer revisorer som är certifierade för att kunna ge sådana här Kantara AL2 assessment, det vill säga att vi räknar med att bli den första europeiska IDP:n. Det finns 5 IDP:er som är Kantara certifierade, ingen i Europa. Vi räknar med att vi blir den första i Europa som får den här AL2 certifieringen. Och om det inte går åt helsäker i revisionen, men vi tror inte det. Vi får väl höra, ni kan ju höra av med vecka 51. Kan ni skriva till mig och fråga, hur gick det egentligen? Vi kommer också att fokusera väldigt mycket på att hjälpa till att ordna tvåfaktorsautentisering. Och vi kommer att lansera tvåfaktorsautentisering som en tjänst, en separat tjänst. Och vi kommer till och med att låta andra faktorn att vara en separat tjänst, det vill säga U2F eller TOTP-variant. Man kan använda Google Authenticator eller något sånt där, men vi står för infrastrukturen. För det där med att skapa säkra pålagningar, det ska vi, som alla har sagt här, det ska flyttas till backend. Det ska inte göras på frontsidan, och vi vill flytta det ända bort till EduID, där vi har byggt upp en väldigt säker infrastruktur, och jag har 3 sekunder kvar. Det får vi räcka så länge då. Så ni kan vända er till mig när som helst. Adressen ser ni där, och så kan jag berätta mer. Ja, nej, man hinner inte berätta så mycket på 7 minuter, nej, men bärande här, det är alltså min myndighetspost. Har man ett konto där så... Om man har ett konto på min myndighetspost som ju faktiskt kräver en signering på AL3-nivå för att du ska komma åt din myndighetspost överhuvudtaget, eller upprätta den eftersom det är Skatteverkets tjänster. Så vi är kunder hos min myndighetspost som Skatteverket och är det Boverket heter de, ja, just det. Bolagsverket, ja, okej. Ja, det är lite olika sådana här. Och vi använder det för att skicka över en hemlighet, och de använder någon form av AL3-autentisering för att komma åt hemligheten. Så får de återvända till oss och visa att de har hemligheten, och då säger vi att då har vi bekräftat att det är rätt använd. Så har ni mycket användare nu redan, eller? Vi har 6000 användare ungefär, och vi räknar väl med att det kommer att lossna ganska rejält. Kanske inte nu. Nu har vi fått det dithän att antagning.se har försett för sådana som kommer och ska söka universitetsutbildningar att de får en knapp där det står skaffa dig ett EduID för att bekräfta vem du är. Så det ska väl kanske lossna en del, men mest räknar vi till hösten då vi har byggt färdigt och fått fler profilmetoder och sånt, att det ska bli en stor. Du kan ju inte prata om pris, men är det här en billig lösning eller en säker lösning, eller varför? Den är billigare än de 50 lösningar som annars skulle behöva etableras på högskolorna i Sverige. Den är inte särskilt dyr. Vi ligger på en budget, en utvecklingsbudget på ett par miljoner, och sen så ligger vi på en årskostnad på ett par miljoner. Ja. Okej. När vi får alla studenter och alla universitetsanställda så kommer vi att ha 400 000, och det blir väl lite. Men det är inte antalet konton, utan det är processerna som att bygga upp den här säkra miljön som kostar pengar i sammanhanget. Men det skulle kunna vara något för en kommun eller något annat att titta på som vill ha AL2-nivå på. Absolut, ja. Absolut. Ja, tack så mycket Hans. Nästa talare är då Erik, känd från internetdagarna tidigare här. Och jag hörde att Robert tidigare idag, han sa att just det här med den initiella komma igång för förlagen och annat, man på något sätt behöver man komma igång. Och skulle det här kunna vara en lösning för det?
Ja, det är absolut. Det tror jag. Och hoppas att, att jag kan få beskriva hur det funkar. Precis. Jag kör min två dators grej här igen. Jag ska prata om SCIM som sagt. System for Cross Domain Identity Management. Står det för. Och det är en standard som handlar om att för företag och organisationer att ta tillbaka kontrollen över sina identiteter och sin data. Den utvecklas under ITF och vi har precis passerat last call, så den börjar komma upp i version 2.0, så det börjar bli stabilt och bra, så att det börjar bli läge att titta på den nu och komma med feedback, antingen till mig eller till Leif kanske till och med. Som sagt, livscykelhantering hanterar SCIM och det är en väldigt, väldigt viktig men tyvärr väldigt, väldigt bortglömd del av identitetsfederationer. Och för att förstå lite grann om bakgrunden kring det här så kan man titta på den här bilden som är kanske min absoluta favoritbild. Det var en konstnär som 1999 försökte visualisera det publika internet. Så här såg internet ut då. Och man kan väl lugnt säga att det är rätt mycket större nu. Och det, man ser ju inte heller det gömda internet som är det som egentligen skyddar med olika federationer. Men den är inte bara snygg utan den påvisar också hur extremt komplext och kaotiskt internet uppbyggt. Och företag har ju just nu en IDP här borta, den här SPs där. De har data utspritt på lite olika ställen. Och om 10 år, när ett företag ska gå tillbaka och titta vad har man sin identitet, vad har man sin data, då är det rätt svårt att hålla koll på den här världen. Så ska man försöka leva i den här hyggligt komplexa världen så behöver man en bra standard för att hantera den här livscykelhanteringen. Och den måste vara automatiskt, att den sker på en gång. Det måste vara enkel att förstå och enkel att implementera och så vidare. Och det här problemet är ju knappast nytt med att försöka hålla koll på sina identiteter. Jag är väl en mainframe fanboy. Jag har aldrig jobbat med någon, men de är väldigt vackra konceptuellt tycker jag. Och då hade man ju användare i RACF, man hade sina regler i RACF, man hade data precis kopplat till RACF. Det var ett litet corporate nirvana egentligen, för att man hade liksom koll på allting. Men i princip alla andra, förutom klassiska mainframe-datorer, har det problemet. Använder man internettjänster från företag så har man egentligen ett livscykelhanteringsproblem. Och det SCIM gör är egentligen att titta på dem. Hur man har löst det idag, för att så som man har löst det så har man olika pluginer till massvis med olika typer av tjänster. För Google har ett API för livscykelhantering, Salesforce har ett, Office 365 har ett. Och alla IDP var då tvungna att skriva olika pluginer för att stödja alla de olika grejerna. Och det var lite jobbigt och sen så blev det lite bortglömt allt det här. Så det SCIM gör att titta på de här existerande API-erna och egentligen, vi brukar säga att man asfalterar de här gamla kostigarna som egentligen redan är definierade, så det är knappast någonting nytt, utan med SCIM handlar egentligen om bara säga att nu gör vi så här. Och de som har utvecklat det är de på översta raden här, det är Oracle, Unbound, Salesforce, Cisco, SailPoint och sen vi på Nexus också. Och det är många andra som har självklart varit med och hjälpt till också, men här jag underhåller en lista med lite olika kända implementationer. Och här ser ni några loggor från företag som har implementerat SCIM. Det finns också en massa open source implementationer om man vill titta på det för att skapa sin egen SCIM-implementation. För att ta bort lite magin om vad SCIM egentligen är så är det inte svårare än så här att du har en klient som vill skapa och ta bort användare i en service provider någonstans ute på nätet. Och vi pratade lite grann om pool tidigare då. Här är det viktigt att mellan de här två systemen så finns det redan en väldigt hög etablerad trust egentligen. För det är ju användardata som man skickar med de olika systemen. SCIM tittar inte på det utan man förutsätter bara att man vet vad man håller på med när man skickar de här typen av identiteter. Och i Tyskland, där måste man ha consent för användaren varje gång man skickar en identitet och så vidare. Så att det är viktigt att det som sagt finns en hög trust mellan de här. Och det SCIM gör är för det första definierar att så här ser en användare ut, så här ser en grupp ut och så här extendar man de här användarna. För att vi pratar lite grann om enkelhet att, och det är något som har varit ett ledord under hela utvecklingsprocessen egentligen, att det ska vara så enkelt som möjligt att implementera det här. Så då har vi tittat på 80-20-regeln att 80% av alla problem det lägger vi i core. Det är definierat hur en användare ser ut. Och de resterande procenten är de komplexa och specifika, då försöker vi göra så enkelt som möjligt att extenda det här.
Så det ena definierar man hur användare ser ut, och den andra delen hanterar om hur skickar man de här identiteterna över nätet. Och så här kan det se ut. Här har vi en användare definierad JSON som heter B. Jensen. Den har en e-postadress och den är aktiv. Och sen så finns det ett REST-API som man gör post till scheme v2/users. Och sen har man då skapat en användare ute i molnet. Och för att ta bort en användare så är det ännu enklare. Och det är det som gör det lite frustrerande kanske att vi inte har lyckats implementera livscykelhantering ute på nätet. För att den här användaren B. Jensen gör man en delete på när man är klar med den. Och helt plötsligt har man koll på vad man har skapat och vad man har tagit bort och så vidare. Så det är inte svårare än så här egentligen att ta tillbaka kontrollen över sina identiteter. Så framtiden för Scheme är ju lite upp till oss här inne i det här rummet, ska jag vilja säga. För att är man en spelare i en federation och kopplar man upp sig mot service providers, eller är man en service provider, så tycker jag att man ska ta hand om livscykelhanteringen. Och jag var också på en Gartner-konferens nu för 2-3 veckor sedan. Och då sa de också att det kommer krav från stora företag att de kommer inte ens börja använda olika tjänster på nätet om man inte hanterar sin livscykelhantering. Och Scheme är då identitetsvärldens potentiella lösning på det problemet. Tack. Jag försöker bara förstå. Jag vet att man från skolans håll har pratat om det här med att skicka Excel-lister vid terminstart och sådana saker, men det är för att slippa de sakerna. Det här skulle... Ja, precis. Man kan använda det i onboarding när många elever börjar, så kan man skapa alla. Man kan skapa dem, användare i Salesforce till exempel är jättedyrt att skapa, så vill man skapa dem när användaren börjar använda dem. Så man kan använda Scheme på lite olika sätt, att synkronisera till alla ställen man har, vill ha identiteterna eller göra det on demand. Eller, det finns olika sätt man kan implementera det, men i skolan så kan man ju använda Scheme för att orkestrera upp alla användare till exempel. Och själva implementationen blir typ i skolplattformar man implementerar ena änden, eller var sitter själva? Så i skolfederationen ska man kunna tänka sig att identity providern, innan man federerar användaren till någon molntjänst, så kan man skapa den med Scheme och sen kan man federera. Och sen så gör man delete när man tar bort användaren i IDP:n. Så där är klienten IDP och service provider som en service provider i vanliga fall. Så att. Har ni implementerat det här än? Ja. Så det har vi implementerat. Har ni någon identitetsorkestrering på andra sidan också? Någon SP som lyssnar på det här? Ja, det finns några stycken, men det är lite det som är jobbet nu egentligen. Och det är därför det är viktigt att sprida budskapet. Att det behövs fler service providers. Identity providers har det här stödet i princip. Mm. Så att. Mycket intressant. Tack. Tack. Jo, vi har ju pratat om att det behövs ju trust. Och trust i praktiken då. Paul, det otacksamma arbetet att i efterhand föra in trust. Ja, det är inte enkelt. Hör ni mig? Snart. Nu då? Ja, nu hör jag mig själv också. Ja, trust är intressant. Eller tillit. Hur gör man det här formaliserat? Och hur går man från en enkel nivå till en svårare nivå? Och det vi just nu har gjort inom Swami där vi har gått från en väldigt enkel nivå till en lite svårare nivå. Inte mycket mer än så. Men det ställer till en hel del. Att hålla koll på vilka användare man har, det fixar man. Det är mycket annat som är svårare. Sen om det var de här nivåerna heter har alltid varit en intressant diskussion. Hur man än benämner man dem fel. Det är väl en av de största lärdomar vi har. Hur sätter man värdeord? Amerikaner har använt ord som silver och brons. Andra som Kantara använder numrering. Och sen hittar man andra typer av värdeord som är värt för människor. Det här är jättesvårt. Nej, det är fel håll. Så att vad är Samidal 1? Som vi har valt att kalla det efter långa diskussioner. Ja, det är egentligen bara en strukturerad uppsättning minikrav där vi höjer basnivån.
Förut så har vi egentligen inte haft en del av de här kraven innan. Därför vi känner varandra. Vi är en klubb. Lärosäten vet vilka lärosäten är. Så det är lätt. Men när vi pratar med andra så blir det jobbigare. Så vi har en del krav på organisation, användarhantering, teknik och säkerhet. Det är det det handlar om. Användarhanteringen är det vi har förr lagt fokus på. Och endast det i princip. Sen börjar man fundera på hur krypterar man saker i datorhallar och såna här saker. Och då börjar man också gå, ja, vi måste nog ta ett steg vidare. Leif nämnde förut VOT. Det är kanske en väg framåt i framtiden, men vi är inte där idag. För det är även det komplext för användare att förstå. Hur vad vi än gör i den här ramen är det jättekomplext. Både för användare och i vårat fall IT-chefer. De erfarenheter vi har, det är den främsta är informationsarbete är det vi måste jobba med hela tiden när vi gör en sån här förändring. Och i princip så har jag och Walter och Leif och Hans och Eskil och övriga i Swamid Operations jobbat med det här i över ett år. Att informera, trumma. Gränsen för AL1 är att alla ska uppe är december 2014. Hittills har vi klarat en. Den andra vet jag på gång. Men hur når man ut? Mer än informera, prata. Till sist måste man dra en gräns. Så det är faktiskt det svåraste vi har. Det är information. Sen finns det några frågor vi har fått. Varför måste vi ha en miniminivå på vad vår drift håller på med? De förväntas väl sköta sitt jobb på rätt sätt. Tänk på att det här är en intern IT-avdelning på ett universitet och högskola. En annan fråga. Varför ska alla användare godkänna våra användarregler? Det gör de ju i anställningsavtalet. Räcker inte det? Eller studenterna när de skaffar kontot första gången på något sätt. Och till sist, ja, måste vi kryptera trafiken inom vår egen datorhall? Det är ju säkert nät där. Ingen kan ta sig in där. Det är sådana saker vi hör. Det är väldigt svårt att prata emot det ordentligt. Eller prata för det. Det gäller dock att jobba med exemplifiering. För ett antal år sedan hade vi ett lärosäte som fick intrång i sin datorhall. Och sitt AD. Det gav jättekul effekter för dem. Det var total lösenordsutställning för alla användare. Vad har vi då gjort för det här egentligen? Ja, vi använder en Kantara AL1 som mall. Beroende på att universitet och högskolor som vi har hört förut idag jobbar i väldigt internationell kontext. Det är inte så att Nobelpristagare A på Stanford inte samarbetar med professor Y på Karolinska institutet. Tvärtom. De samarbetar precis hela tiden. Och vi behöver tillhandahålla plattformar för dem som de kan jobba i. Så därför måste vi alltid när vi jobbar här i en internationell kontext och försöka plocka ihop det här så att andra kan förstå. Det är därför vi har valt att koppla upp oss mot en extern variant och se vad vi kan göra. Och då har vi det riktigt intressanta problemet, precis som Leif sa och Walter sa. När vi har ett internationellt ramverk skrivna anglosaxer, det vill säga i det här fallet amerikaner till stor del, och sätta det på svensk lag och vi gör saker i Sverige. Det är nästan till omöjligt. Som tur är så går det, men det är nästan till omöjligt. Man måste skohorna saker i slutändan. En annan sak vi har lärt oss i det här är att vi måste faktiskt skriva saker tydligare. Det går inte att skriva saker formellt. Till sist glömmer man själv bort vad man skrev. Ordentligt. Även om man har guidance, även om man har arbetsunderlaget. Och hur ska man då förvänta sig att andra ska förstå vad det betyder?
Och vi pratar djävulen i detaljer. I våran sektor så vänder och vrider folk på ord. Något ofantligt. Punkter, komman och sånt spelar större roll än innehållet ofta. Tyvärr. Och sen det största problemet vi har, det är att när lärosätena började höra det här för 1,5 år sedan när vi beslutade det. Vi behöver väl inte göra så mycket. Efter sommaren här har de börjat säga, oj, vi behövde göra jättemycket. När de börjar titta på det, för de tittar på det 5 i 12 som vanligt. Och det är utmaning 2 som är riktigt stor. Att få folk att börja jobba med saker i god tid. Och vad det betyder i vårt införande, det gav egentligen Walter här förut. I Walters presentation sa det under 2015, början på 2015. Så vi kommer i princip bli tvingade att skjuta sista stoppdatum lite framåt. Av det skälet. Så att en rekommendation från en federation till andra federationer. Jobba stenhårt med information och få andra göra saker när ni gör förändringar. Av den här nivån. Vi gick från policyarbete 1.0 till policy 2.0 för några år sedan. Det var mycket lättare än det här. För här ger oss in och jäklas. Det är faktiskt jäklas upplever folk det som det. Med hur man gör saker lokalt på ett lärosäte. Vi kräver att de ska köra kryptering i datorhallen. Och det är de inte vana med. Och det är mer jobb än de tror. Och det var faktiskt min sista bild. Jag försökte hålla det väldigt kort. Bara en kort fråga här. Ni går Kantaravägen. Är det det som så att säga gäller inom den akademiska världen eller? Ja, när vi började med det här så var det ju Kantara som gällde. Vad vi gör i framtiden och binder upp det då i, det får vi se. Men beroende på våra internationella kontakter så var Kantara en enkel väg att gå. För det är någonting som flera förstår. Mm. Och den här granskningen som görs det av Kantara-revisorer eller ni som? Granskningen görs från IT-folk, alltså driftorganisationens fristående människor. Det kan ske av antingen säkerhetsenhet om man är helt fristående från IT, internrevision och en sån, eller av ett annat lärosäte. Mm. Så att vi jobbar med parvis granskning på den här nivån. Vi ser inte att det behövs något annat. Smart. Vi kan säga att de nagelfar tillräckligt mycket. Det är en sak som är säker. Vi pratar tillit. Vi pratar att lita på varandra. Mm. Det gäller att hitta något bra lärosätt och få granska. Precis. Mm. Och det handlar om att prata med grannuniversitetet eller grannhögskolan. Mycket intressant. Men de 7 minuterna är slut, så tack på. Sambi jobbar ju också hårt med granskningar. Och Sambi har då ett mångt och mycket samma frågeställningar kring hur ska granskningen gå till. Och där började Sambi med ett tillitsramverk version 1 som nu är lite uppstädat. Så det här Sambis nya tillitsramverk, Lennart, skulle du kunna berätta? Det ska jag visst. Jag heter Lennart Bäckman. Jag ska prata om 3 saker. Runt det här tillitsramverket. Jag tänker sätta in det i ett sammanhang, berätta var det kommer in. Jag tänker berätta vad det innehåller, alltihopa. Och jag tänker ge status på det här arbetet med det nya tillitsramverket. Och om ni ska komma ihåg en av de här 3 punkterna så välj den mittersta. Den är bäst. Medlemmar i Sambi kan ha 4 olika roller. Det kan vara en användarorganisation eller en tjänsteleverantör. Den här första gruppen kan vara utfärdare av elektronisk legitimation. Det kan vara en intygsutgivare eller en attribututgivare. I Sambi är attributen ganska viktiga. Som Leif sa i början att de används väldigt lite. Men attribut i Sambi kan vara att du är läkare eller du är sjuksköterska och kan påverka de behörigheterna till tjänsterna mycket. Det här tillitsramverket,
Var kommer Zambi in i det här? Jo, utfärdare av e-legitimation, det skifflar vi över till e-legitimationsnämnden. Och där är det e-legitimationsnämndens tillitsramverk som gäller och granskningen sköts av e-legitimationsnämnden. De här tre andra, de sköts av Zambis granskning och Zambis tillitsramverk. Vilken tillit behövs då? Jo, en tjänsteleverantör måste kunna lita på attributen, att de är korrekta så att man ger rätt behörighet till rätt person. Användarorganisationen måste lita på att tjänsteleverantören sköter sin IT. Och här kommer tillitsramverket in. Den här nya versionen som kommer, den är enklare och tydligare. Och en viktig princip i den är att den baseras i hög grad på ett ledningssystem för informationssäkerhet enligt de här väletablerade standarderna 27001 och 27002. Och här tänkte jag lägga in, trots att jag bara 7 minuter, en kort kurs i 27000. Det är så här med 27000, ni som har jobbat med 27000, hur många har gjort det? Då vet ni att det består av ett antal olika kapitel. Det täcker hela området av IT-säkerhet och informationssäkerhet. Och det består av en väldig massa punkter i de här. Och det är bra. Men det består inte av krav. Det är inte så att du måste uppfylla det, du måste uppfylla det, du måste uppfylla det. Och det består inte heller av att man säger någon speciell nivå. Utan 27000, att implementera ett 27000-system går ut på att man gör en riskanalys och ser vad gäller för min verksamhet. Vad är det för hot vi har? Vad är det för sårbarheter vi har? Och sen så mappar man det till alla de här punkterna och säger ah, den här ska vi ha med, den ska vi ha med, den ska vi ha med. De här skippar vi. Och de ska vara med till den nivån. Och det betyder att från det här tillitsramverket genom att luta på 27001 och säga att ja, men följ implementationen av 27001 och se till att ni följer ert ledningssystem. Då innebär det att man lägger över, ja men vi gör det här och det står väldigt noga angivet i 27001, de första 4 kapitlen, hur man ska göra det här med riskanalys och allting. Och det betyder att man kan säga, till skillnad då från det Paul pratade om, att istället för att ha ett antal krav, det här ska uppfyllas, Kantara till exempel, så tar vi det uppifrån och säger, ja men se till att sköta ert 27000-system då. Ja, ni som är här, Staffan sa att det var 20 kommuner någonting här. Ni som är här och ser det här, ja, vad ska vi göra då? Är det här svårt? Nej, det är det inte. Och varför är det inte svårt då med ett 27000-system, ett LIS? Ja, för det första, det är ju bara relevant för den del av organisationen som berörs av den här, om det är en tjänst eller en attributförvaltning eller någonting. Det är alltså inte ett krav på att hela Stockholms läns landsting ska ha ett LIS som är implementerat och följs, utan bara den del som berörs, som gäller Zambi-ansökan. Sen det andra är att just i och med den här riskanalysen som allting baseras på, då tittar man på, ja, vad är det som berörs nu av den här verksamheten vi har? Ja, det är de här delarna av 27000. Ja, då är det de som ska vara implementerade och det är de som ska följas. Och det här tycker jag, om ni inte bara ska komma ihåg någonting mer än om ni ska komma ihåg någonting, så kom ihåg det här. För det är principiellt intressant i det här tillitsramverket. Status då? Ja, det här tillitsramverket, det är snart på plats. Det som Stefan sa i början, det är styrgruppsmöten nästa vecka, den andra tror jag du sa. Och det hade varit väldigt trevligt att kunna skriva då istället för snart på plats, tillitsramverket är på plats. Så då hade jag en diskussion med Staffan innan det här och frågade, kan vi flytta internetdagarna? Han undersökte saken, det funkar inte. Så det förstår, det är snart på plats. Samtidigt så kommer det ut, vi har arbetat om ordlistan och definitionerna och det här är ju ganska viktigt att vi pratar samma begrepp hela tiden. Och sen är det också en ny mall för en ansökan och som då är naturligtvis en direkt spegling av det här nya tillitsramverket. Och det var vad jag skulle säga. Och den här bilden, det står tack, det är inte tack för mig utan det är tack till Ulrika som pratar före kaffepausen som jag snott bilden av. Tack! Okay.
Jo, jag glömde säga här introduktionsmässigt att Lennart är då en i Sambis granskningsgrupp som också har jobbat med att ta fram de här nya tillitsramverket. Och en annan är Lasse som sitter där nere. Ja, tack. Nu kommer vi till det riktigt intressanta. Du har din presentation på ett annat format, ja. Vet du? Det var stort besvär. Där ska vi se och så gör bara. Nej, jo. Så. Och medan du knappar där lite, ja, kan jag berätta att Palle kommer då att prata om... Ja, du kan att ju... eskalera tillitsnivå. Jag tänkte gå lite mer low-tech. Vi har pratat, det är ganska jättespännande dag här med massor med berättelser om hur man gör saker ganska high-tech. Men sen när man kommer ut och så ska vi göra det här på riktigt nu med en kommun idag. Vi ska eskalera tillitsnivå. Jag tänkte att jag skulle behöva förklara vad det var, men det var uppenbarligen så att ni har mycket bättre koll än vad jag hade väntat mig. Det är kul. När man ska logga in till pingpong, ja, Göteborgs stad har pingpong. Göteborgs stad har elevdokumentation i pingpong. Och elevdokumentation bör man inte bara släppa in med vanligt användarnamn och lösenord. Man bör ha en högre tillitsnivå på identiteten när man loggar in. Det vet vi om och vi har tjatat på staden. Ska vi inte göra det här? Jo, det är på gång. Det är på gång. IT-avdelningen håller på och fixar det här. Men sen kom revisionen och sa att nu får ni fixa det här. Och då går det fort, helt plötsligt. Så som Paul pratade om tidigare, revisionen gör att det funkar bättre. Men så här ser det ut idag. Det är användarnamn och lösenord och så kommer man åt systemet. Det är okomplicerat. Det är en sammel-IDP, men det finns inga nivåer eller någonting. Man loggar in och så kan man gå runt. Och så finns det några andra system man kan komma åt också. Men nu kommer ju kraven här. Att vanlig inloggning ska ju vara lika enkel. Det ska inte vara så att vi lägger på hela applikationen. Det är ju varje dag det pedagogiska verktyget. När man går in och jobbar hela tiden. Man gör kurser, man gör tester. Det behöver inte vara så hög nivå på allt det här, men... Vissa delar kräver högre tillit. Och det finns olika behov, vi har olika roller i systemet. Vi är vårdnadshavare, det är personal, alltså lärare framförallt, det är elever. Och allt ska vara i samma system. Och det är inte high-tech där, men det måste ju göras. Liksom. Men när man då pratar med dem så frågar man, okej, men hur ska ni göra för att få högre tillit då? Det är 126 000 elever i Göteborgs stad, roughly. Jag bara gjorde en select count från i databasen. Titta. Så att det är 90 000 vårdnadshavare. Ungefär hälften loggar in, ganska rimligt. En i familjen brukar logga in och sköta det. Liksom. Personal på roughly 19 000. Då. Och de här ska ju då få någon slags kreditiv för högre, med en högre tillit. Ska de ha en sån här dong eller någonting? Ska vi göra YubiKeys till allihop? Kanske. Eller någonting annat. Ja, då säger de så här. Ja, men vi begränsar oss lite grann. Vi struntar eleverna just nu. Okej, tack. Då kan vi ju klara av e-legitimation där. Och personalen, ja men de har faktiskt. Vi har koll på personalen. Ja, men det är bra. Så personalen har de... Ja, de har ingen certifikat, men de har telefonnummer till deras mobiler. Så de kan smsa ut en engångskod. Och sitter de lokalt, då duger det med en Carbus-biljett. För det lokala nätet är ju säkert. Det här är ni säkerhetsexperter, en del av er i alla fall. Ni vet ju att det här är bara bullshit. Men man måste börja någonstans. Man kan byta ut det här sen. Det är en lärdom, för det här handlar om erfarenheter från det här projektet. Se till att ha någon i projekt som verkligen kan säkerhet. Jag säger inte att IT-avdelningen på Göteborgs stad inte kan det, för det kan de. Men de vet också vad de klarar av att leverera just nu. De har revisionen på sig, de måste göra någonting. Det här vi gör nu är ju ett ramverk som gör att det sen blir mycket lättare att plocka ut de här dumma bitarna och lägga in någonting bättre. Men bestämmer liksom vad som är högre tillitsnivå för varje roll just nu. Ja, det vi pratar om i skolfederation är att vi ska inte engageras i LOA-nivån nu blir för komplicerat för skolan. Inte än. Vi är inte där än. Vi har precis kommit till en identitetsfederation. Och det vi har definierat nu, vi satt i våras tillsammans ett gäng från olika leverantörer och pratade ihop oss om någon sorts idé, någon sorts rekommendationer. Och då säger vi att ja, men två faktor. Och två faktorer, det vet ju alla här. Det är någonting man har i huvudet och någonting man har i handen. Typiskt de här två. Men
Om det är en mobiltelefon då, och man har den, och den andra faktorn är då mobiltelefonen, och man surfar på mobiltelefonen, då är jag lite känslig så här, okej. Då är jag ju redan inloggad. Det finns ju ingen, ja men det är ju pinkod på lösenord, men du är ju redan inloggad i din telefon. Jag har hört historier om elever som springer fram själv lärarens dator under en lektion. Då är det jobbigt med säkerhet. Den läraren kanske inloggad då med en högre tillit redan. Och när man börjar prata om det här med folk så börjar de klia sig i huvudet. Det här är ju svårt. Det är svårt att förstå. Det är jättesvårt att förklara vad en federation är för folk som inte är säkerhetsnördar. Och när vi då dessutom tar ett steg till och säger nu ska vi prata tillitsnivåer inom den här federationen, då är det naturligtvis ännu svårare. Det förstår jag. Och det första de säger är väl enkelt. Man kräver rätt tillitsnivå vid inloggning. När man loggar in så kräver man ju rätt tillitsnivå bara. Ja. Och det gör man utifrån roll då. Man säger den här användaren är ju vårdnadshavare, då får man en viss tillitsnivå. Ja, men man vet ju inte, användaren är ju inte inloggad än. Och i det här fallet då, i Göteborg, så har man ingen rollhantering i identitet i IDP:n. Vi har, jag räknade bara snabbt, 89 stycken grundskoleelever som är vårdnadshavare. Inte konstigt i en stor kommun. Det är tråkigt att höra, men det är ändå så. Vi har väldigt många som är både elever och lärare, vilket låter jättekonstigt tills jag berättar att de är ju komvux också. Det är ungefär 3000. Man har dubbla roller i sin identitet, så det går inte att hantera identiteter eller roller i identitetsutfärdandet. Ja, det är inte så konstigt. Så vi får ett moment 22-problem här. Så det är ju till slut då, det kommer ju andra, det är pingpong som får fixa det här. Vilken väg ska man gå, vad man ska skyddas? Det måste ju vara så att vi har ju programmerat upp våra IUP, det är individuell utvecklingsplan till exempel. Där har vi programmerat upp så att man går in i IUP på en viss URL och där så tittar man då, är det den här en lärare, så visar man här en elev, visar det här. Det får vi bryta upp nu, för det måste ju alltså helt enkelt vara, det är så jävla low tech så det är inte sant, men det är URL:en som måste skilja på det i applikationen. Det enda sättet om man ska vara i samma applikation. Eller det är inte så konstigt, det är low tech, men det är ändå erfarenhet som man drar. Så man måste alltså ändra själva applikationen. Och sen är det ju det här med, och det vet ju vi som har jobbat med skolfederation, användargränssnittet runt själva inloggningen blir helt plötsligt inte den här fina rutan som ni såg, bara logga in och så är det klart. Och helt plötsligt ska man berätta vad man vill göra, kanske vilken roll man vill agera med eller vilken IDP man ska logga in med. Vad 17 IDP tänker den stackars användaren förstås. Och det är ju ett jobb som man bara helt enkelt måste planera tid för och prata med användare och göra liksom, användargränssnittsupplevelsetester så att man hitta något som funkar. Nu finns ju folk som har gjort det, men man måste ändå liksom gå igenom det här med verksamheten. Och med verksamheten menar jag då skolfolket i det här fallet. Och där är det ju så att när man sen ska implementera det här så är det brist på teknisk erfarenhet. Jag säger inte att folk inte är kompetenta på IT-avdelningen, för det är de naturligtvis. Men de är inte vana vid federerade identiteter. Inom SUNET, absolut. På universiteten, ja. Men på skolans IT-avdelningar har man inte kommit så här långt. Så är det bara. Det är erfarenhet. Så funkar det. Man får ta hjälp av folk, återigen. Se till att ta med folk i projektet som kan det här. Hyr in så att det blir gjort. Men det är ofta liksom, kan min IDP klara av det här? Vi har ju AD, ja. Då är det FS och det är FIM som ska in och så. Men det ska ju bli bra till slut. En minut, tack. Det är precis lagom. Så det vi har är alltså, det vi randade nu är för Göteborg. Det var att vi har 3 olika IDP:er. En för vanliga då, den här vanliga som vi ser på bilden där, och de två till då för skola, eller skolfederation LOA FA2 och en för e-legitimation då. Det är ju en besvikelse, för jag hade ju velat att man bara kunde trycka på en kontextklass och säga vad vi vill ha. Men nu får man göra det här valet i pingpong. Det är en eftergift.
Så konklusionen är att Skolinspektionens nuvarande rekommendationer, det är de vi naturligtvis har baserat oss på. De löser inte alla problem ännu, men det bör finnas stöd för några saker, till exempel att markera LOA i metadatat så att man kan säga att den här IDPn har ett visst kan ge ut vissa typer av tillitsnivåer. Någonting i hänvisningstjänsten som då lutar sig mot den informationen förstås. Men vi lär oss längs vägen. Det här är ju ett jobb framåt. Det här är liksom bara lite erfarenhet av hur det kan vara att faktiskt implementera det här. Jag tror inte att det är så många på skolan som har gjort det faktiskt. Jättebra. Jag förstår det som så rent teoretiskt, så det här med växla tillitsnivå, det står i samhällsspesen. Men det är väl inte så här förfärligt många som har jobbat med det här runt om i världen. Jag kanske är dåligt informerad, men... Jag tror att det vanliga är att man bestämmer sig för, eller historiskt i alla fall, bestämmer sig för en nivå. Det är det här vi kräver för den här applikationen. Och vårt problem vi ställs för det är så kallat för step up. Det är inte ovanligt. Det finns beskrivet hur man ska göra. Men det finns inte så mycket erfarenhet överallt, mer än hos... i det här rummet skulle jag säga. Så. Och Göteborg, kör man det här nu eller? Ja, det var ju tänkt när du frågade mig att men det kommer vara ute den 15:e, men vi sköt på ett par veckor just på grund av användarupplevelsen framförallt. Vi började diskutera igenom den ordentligt. Så framförallt så att få alla att förstå vad det innebar. Inom kort. Men 1 december är det tänkt. Ja, kul. Ja, tack igen. Tack. Ja, bra om du hjälper oss med det. Sista talaren här, då knyter vi an till riktiga användaren av federationen. Så, andra hållet. Där. Ja, hej. Jag heter Urban Jarl. Jag arbetar som IT-arkitekt inom Stockholms läns landsting. Och då med federation enligt Sambi, men också med det nationella tjänsteplattformskonceptet. På mina minuter här så vill jag berätta lite om vad vi gör inom SLL för att se till så att användarna som finns inom olika organisationer och som använder våra IT-system inte ska behöva ha en kortlek med sig hela tiden. Och grunden för att det ska fungera är att vi har tillit till varandra över organisationsgränser, som kan vara landstinget, kommuner i kommunförbundet Stockholms län, och tillit till det som vi vill dela med oss. Vi har ett pågående projekt med ett antal olika deltagare. Bara det innebär prioriteringar, samordning och tillit. Vi inom SLL har de två applikationerna, beställningsportalen och webcar. Och vi har en IDP. Och vi har användare av de här applikationerna också. Stockholms stad har också en IDP. Och de har också användare av de här applikationerna. Sen så har vi .se som ansvarar för DS och metadatahanteringen och tillitsdokumentationen. Vårt mål är att påvisa att federation fungerar och förenklar och effektiviserar användningen av våra IT-system. Vi ska skapa någonting som kan rullas ut enligt förvaltningarnas egna tidplaner. Det innebär att varje existerande applikation som går in i federation måste både ha den gamla och den nya inloggningsmekanismen i sig. SLL ska också ha en förvaltning för de egna komponenterna. Så här ser vårt arbetsscenario ut. Lite förenklat, men samtidigt ganska så intrikat. Vilket innebär att samordning är väldigt viktigt. Vi har till exempel en testledare i projektet som agerar över alla de andra testledarna som finns hos Kentor, Tieto, Sambi och SLL. Och var är då vårt projekt idag?
Vi har tillsammans med Certessa kommit fram till hur attributen ska hanteras av SB och IDB. Vi testar beställningsportalen med gott resultat. Dess tillitsdeklaration är inlämnad till Sambi för granskning. För Webcare startade utvecklingen lite senare. Men den applikationen kommer vi att testa de närmsta veckorna. Vi har hittat det som ska vara pilotanvändare för det här. Vår definition av pilot är att det är skarp drift i skarp miljö, men i väldigt begränsad omfattning och kontinuerligt övervakad. Eftersom vi inte kan flytta metadata från Sambis testmiljö till dess produktionsmiljö måste Sambi också ta fram, förutom då infrastrukturen, processer för produktionsmiljön. SLL har också tagit fram ett antal strategidokument avseende hur federation ska hanteras inom olika områden. Till exempel kravställning på IDP, på SP, på arbetsplats, på kataloger. Vi har också tagit fram en checklista för efterkommande federationsprojekt. Så det ska bli enklare och snabbare att komma in i det här. Vi har också tillsammans med Certessa, E-hälsomyndigheten och .se haft information och utbildningstillfällen. Ett av dem videofilmades och finns på Sambis webb. Eftersom SLL har förändringsstopp under den här tiden kommer vi inte kunna utföra piloten förrän i januari. Men målet att resultatet av projektet ska kunna rullas ut av förvaltningarna under första kvartalet 2015, ja, det kvarstår. Projektet har konstaterat att tidigare versioner av Sambits tillitsdeklaration inte var så lättanvänd. Därför, som vi har hört, har en ny tagits fram. Men samtidigt har det också uppstått frågor om sekretessen avseende det materialet som måste lämnas för tillitsgranskning. Där är vi inte riktigt klara än hur det ska hanteras. En central fråga, mycket viktig sån, är hur de alla inblandade organisationerna ska hantera supporten. Var och hur är överlämningspunkterna i hela den här kedjan? Den frågan är ännu inte löst i vårt projekt. En annan fråga gäller produkterna inom det här området från företaget Nordic Edge, McAfee, Intel. Vi vet inte företagets status avseende det här. Och det är oroande eftersom det är fler än SLL som har komponenter, viktiga komponenter därifrån. Ett projekt av den här arten, federation, är mer än ett vanligt IT-projekt. Ett federationsprojekt kräver också 50% tillit. Så förhoppningsvis kommer vi kunna visa på att man inte behöver en kortlek, som jag visade på min första bild, med ett antal olika e-legitimationer i framtiden. Förhoppningsvis ska det räcka med ett S. Tack för mig. Spännande. 7 minuter exakt. Mycket spännande. Tack. SLL är punktliga. Ja, föredömligt. Får jag be alla talare i det här passet då att komma fram, så tar vi en liten frågestund så du kan stanna kvar. Är det inte? Ja. Okej, nu har vi pratat lite om tillit och användning kring den. Har vi några frågor från publiken? Eller får jag börja igen? Någon på en gång. Då börjar jag.
Och det jag funderar lite på, det är ju det här med Kantara och den vägen som Zambi går här. Pratar vi teknik så tycker jag det låter som, känns som att alla federationer håller ihop så att säga. Men här vad det gäller tillit och granskningar och vilka vägar man går så verkar federationerna gå olika vägar. Zambi med Kantaravägen, förlåt, Svamid med Kantaravägen, Zambi med någonting som MSB och andra har pekat på att allmän ordning och reda i form av LIS och sånt som ska till. Skolfederation som säger att elever, det är ingen som har krävt speciellt mycket av dem egentligen. Bara man får betalt för läromedlen så är man ganska nöjd. Svensk e-legitimation då som som kanske en fjärde väg. Bara reflektioner på det. Ja, jag tror jag skulle säga att det handlar väldigt mycket om att det här är den minst mogna delen i det här. Så vi är inte klara här än egentligen. Någonstans hamnar vi allihop till sist. Men var vet vi inte. Ja, precis. Jag måste ju försvara skolan lite grann. Då, men vi är ju sist ut av alla dessutom. Så att jag kan bara säga att vi verifierar ändå lösenord igen en gång till. Man ska in och titta på det dokument. Så det var i alla fall inte ingenting, det var någonting. Men tillit är någonting som vi inte ens har börjat med att titta på i Skolfederation riktigt. Mm. Okej, okay. Någon annan fundering så här sena eftermiddagen kring det sagda? Känns det som att vi har arbete framför oss också på det här området. Den här IDP ni tar fram inom universitetsvärlden, där centraliserar ni IDP? Eller ni kallar inte för IDP? Eller? Jo, det är en IDP. Och det är ju inte det att vi... Alltså, gången är ju att ändå att alla högskolor har sin identitetshantering. Och alla i Sverige, med något litet undantag, liten skola, har en IDP som är med i Svamid-federationen. Men det är just det där med att när vi kräver högre tillitsnivåer, då är det jobbigt, speciellt för de små. Och då måste vi erbjuda ett alternativ. Så det är egentligen en identitetshantering som tjänst. Typ, ja. Har ni funderat på svensk e-legitimation och relation till den när den väl är på banan? Om det... Absolut. Det skulle inte förvåna mig ett ögonblick om vi kommer att anmäla oss som en e-legitimation någon gång i framtiden. Vi har ju inte fattat några sådana beslut, men det finns ingen att vi har valt Kantaravägen för tillit och så som liksom istället för ett svenskt tillitsramverk beror ju på att vi ville dels testa det som fanns, plus att när vi satte igång då fanns det inte så mycket. Det var Kantara som var ett försök att gå vidare från Liberty Alliance och skapa ett internationellt tillitsramverk. Och vi måste på något sätt förhålla oss till internationella tillitsramverk inom högskolan. Jag tänkte bara köra en del till där. Vi har en stor gruppering användare som inte ens har svenska personer med svenska medborgare. Och det är alla våra forskare och studenter som kommer från utlandet som passerar genom oss. Se om det här funkar. Så. Jag har en fråga till Zambi, SLL. Vi har flera tjänster som sitter på en del högskolor där som behöver konsumera identiteter både från högskolesektorn och från vårdsektorn. En hel del av dem är relaterade till liksom vårdutbildningar och såna här saker. Hur snabbt kan vi traska på för att göra interfederation mellan Zambi och Svamid? Vi behöver igår typ, för vi har tjänster som varit igång i ett par år som har behövt det här. Välj det ordet som är tvärt emot snabbt så har du svaret.
Och inte det jag hade hoppats på egentligen. Men... Där gör vi. Vi tackar Svamid för EduID och överhuvudtaget. Så på Stockholms läns landsting så finns det en introduktionskurs. För att få sitt SITS-kort så måste man gå en kurs i journalhantering, hygien och så vidare. Det är ett exempel. Det är ganska många exempel. Det här är ett av dem. Jag bara berättar om ett exempel då. Det är en success story där man då använder Svamid och federerar in lokala högskolor i Stockholmsregionen, för det är de som då går Stockholms läns landstingsutbildning i pingpong förstås då, för att sen få sitt SITS-kort som är klara. Så finns det en automatisk process runt det där som är supersmidig. Det funkar jättebra. Så EduID har vi kört sedan i somras. Jag har en grej till. Du nämnde i din presentation där att ni hade problem med Nordic Edge blivit uppköpta i några varv liksom, så här, och ingen vet vad som händer med den där koden. Liksom. Då, mitt råd till er är att liksom, gå och satsa lite pengar i Shibboleth-konsortiet istället och få bra programvara som är helt fri. Det har inte varit något, jag kan säga att det är inget fel på Nordic Edge och de som har gjort det. De kan sina grejer, men Shibboleth-människorna är bättre och de har bättre programvara som är mer tillgänglig och lättare att integrera. Jag hör och förstår vad du säger. Jag pratar med Certess om det, men vi är landstinget. Och en sån budgetkostnad då jämförs mot, ska vi skapa 5 extra vårdplatser på cancerkliniken? Vilket innebär att de som bestämmer, de tänker inte ens på IT i det fallet. Men ni betalar ju en licenskostnad för den programvaran idag. Ja, jag vet. Precis. Och jag säger att om du tar bara hälften av det ni betalar idag, eller en tredjedel av det ni betalar idag, och stoppar in det i det här open source-projektet, så får ni någonting som är 100 gånger bättre. Det är kanske den vägen vi måste gå. Det kan vara så, helt klart. Okay. Kloka råden. Var den sista fråga från Björn? Här. Det finns en nationell leverans av den också som ni redan har betalt för en gång. Ja, och det är kanske ett jättebra alternativ för oss att ta till oss. Exakt. Så då har vi helt plötsligt fler alternativ här, och det är ju jättebra för oss alla som bor i Stockholm som betalar landstingsskatt. Flitigt uppvaktad här. Precis. Ja, Tommy. Okej, tack till Mick. Har du sett några applikationer i Sverige som stöder Skim? Inte bara de här Salesforce och de andra där implementationerna finns? Nordic Edge styr den. Och vi på Texas styr den. Nej, det har jag inte. Vi använder ju också internt för mellan alla våra egna produkter så skickar vi Skim-meddelarna, för att det är bra REST API egentligen för hur man designar sina REST API och skickar och sånt, så man kan använda det till ganska mycket, men jag hoppas att efter det här så blir det lite mer drag. Men ni har inte pratat med förlagen om det här till exempel? Med förlagen? Förlagen som har det här problemet att populera klassuppsättningar och annat. Ja, det har vi gjort. Så det är lite på gång. Men det handlar ju om att de olika serviceproviderna ska stödja någonting bra. Vissa stödjer ju API redan nu, men de stödjer inte alltid Skim ännu. Så att. Men det kommer, jag lovar. Okej, tack.